påskalammet. Herren sade till Mose Aron i Egyptens land: denna månad ska vara den främsta hos er. Den ska hos er vara den första av årets månader. Säg till hela Israels menighet: på tionde dagen i denna månad ska varje familjefar ta sig ett lamm, så att varje hushåll får ett lamm. Men om hushållet är för litet för ett lamm, ska familjefadern och hans närmaste granne ta ett lamm tillsammans efter antalet personer. För varje lamm ska ni beräkna ett visst antal efter vad var och en äter. Ett felfritt, årsgammalt lamm av hankön ska ni välja ut och ta det antingen från fåren eller getterna. Ni ska förvara det till den 14:e dagen i denna månad. Då ska hela Israels församlade menighet slakta det i skymningen. Blod på dörrposterna. Och man ska ta av blodet och stryka det på båda dörrposterna och på övre dörrträet i husen där man äter det. Köttet ska ätas samma natt. Det ska vara stekt över eld och ätas tillsammans med osyrat bröd och bittra örter. Ni ska inte äta något av det rått eller kokt i vatten, utan det ska vara stekt över eld med huvud, fötter och innanmäte. Ni ska inte lämna kvar något av köttet till morgonen. Om något av det skulle bli över till morgonen, ska ni bränna upp det i eld. På detta sätt ska det ätas. Ni ska ha kläderna uppfästa med bältet kring höfterna och ha skor på fötterna och stav i handen, och ni ska äta det snabbt. Detta är Herrens påsk. Den natten ska gå fram genom Egyptens land och slå allt förstfött i Egypten, både människor och boskap. Och över Egyptens alla gudar ska jag hålla dom. Jag är Herren. Blodet skall för er vara ett tecken på det hus där ni är. Ty när jag ser blodet ska jag gå förbi er. Ingen straffdom ska drabba er med fördärv när jag slår Egyptens land. Påsken och det osyrade brödets högtid. Denna dag ska ni ha till minnesdag och fira den som en Herrens högtid. Som en evig stadga ska ni fira den från släkte till släkte. I 7 dagar ska ni äta osyrat bröd. Redan den första dagen ska ni skaffa bort all surdeg ur era hus. Ty var och en som äter något syrat från den första dagen till den 7:e ska utrotas ur Israel. På 1:a dagen ska ni hålla en helig sammankomst. Och på 7:e dagen ska ni hålla en helig sammankomst. Under de dagarna ska ni inte utföra något arbete utom det som hör till matlagningen för var och en. Det och inget annat får göras. Ni ska fira det osyrade brödets högtid, därför att jag just den dagen förde era härskaror ut ur Egyptens land. Det ska vara en evig stadga för er att fira denna dag från släkte till släkte. Från kvällen den 14:e dagen i 1:a månaden ska ni äta osyrat bröd, ända till kvällen den 21:a dagen i månaden. Under 7 dagar får ingen surdeg finnas i era hus. Var och en som äter något syrat ska utrotas ur Israels menighet, vare sig han är främling eller född i landet. Inget syrat ska ni äta. Var ni än är bosatta ska ni äta osyrat bröd. Förberedelse för påsk. Mose kallade till sig alla de äldste i Israel och sade till dem: gå och hämta ett lamm för varje hushåll och slakta påskalammet. Tag en knippa isop och doppa den i blodet som är i skålen och stryk blodet på det övre dörrträet och de båda dörrposterna. Ingen av er får gå ut genom dörren till sitt hus före morgonen. Ty Herren ska gå fram för att slå Egypten. Men när han ser blodet på det övre dörrträet och på de båda dörrposterna ska han gå förbi dörren och inte tillåta fördärvaren att komma in i era hem och slå er. Detta ska ni hålla.
Det ska vara en stadga för dig och dina barn för evigt. Och när ni kommer in i det land som Herren ska ge er, som han har sagt, ska ni fira denna gudstjänst. När era barn frågar er vad betyder den här gudstjänsten, ska ni svara: det är ett påskoffer åt Herren, därför att han gick förbi Israels barns hus i Egypten när han slog egyptierna men skonade våra hus. Då böjde folket sig ner och tillbad. Och Israels barn gick åt stad och gjorde så som Herren hade befallt Mose och Aaron. Vid midnatt slog Herren allt förstfött i Egyptens land. Från den förstfödde hos farao som satt på tronen till den förstfödde hos fången som var i fängelset. Han slog allt förstfött bland boskapen. Då steg farao upp på natten, liksom alla hans tjänare och alla egyptier, och det hördes ett högt klagorop i Egypten, för det fanns inte ett hem där det inte låg någon död. Den tionde plågan. Dom över Amos Ra, guden som ansågs ha skapat människan. Faraos son Tutankhamon var en av de många förstfödda som omkom när Herrens ängel drog fram över Egypten. Det har genom åren varit en stor gåta vem Tutankhamon egentligen var. Sedan hans grav upptäcktes av arkeologen Howard Carter den 26 november 1922. Otaliga undersökningar har gjorts av arkeologer, forskare och vetenskapsmän, och man har kommit fram till varierande resultat om vad som orsakade hans död. Man har konstaterat att han bland annat led av en skelettsjukdom och klumpfot till följd av inavel bland faraonernas släktled. Det finns också teorier om att han efter en ridolycka drabbats av kallbrand i ett ben med tillstötande malaria som kan ha bidragit till hans hastiga död. Han kan ha varit den farao som Mose och Aaron hade att kämpa med, eftersom han var igen vid tiden för plågorna. Egyptens historia har tyvärr seden att mörklägga allt vad som egentligen hänt från Josefs tid fram till uttåget, av den enkla anledningen att man inte kunde erkänna att Israel, Guds egensfolk, hade haft stor betydelse i Egyptens utveckling och storhet under den tid det varit i landet. Ge er av. Farao kallade på natten till sig Mose och Aaron och sade: stå upp och dra ut från mitt folk, ni själva och Israels barn, och gå iväg och håll Guds tjänst som ni har sagt. Tag även med era får och er nötboskap som ni har sagt, och välsigna också mig när ni drar ut. Egyptierna drev på folket för att fort få dem ut ur landet, för de sade: annars dör vi alla. Och folket tog med sig sin deg innan den ännu hade blivit syrad. De tog sina baktråg, lindade in dem i mantlarna och bar dem på sina axlar. Rika på byte. Israels barn hade också gjort som Mose sagt. De hade begärt av egyptierna att få föremål av silver och guld och även kläder. Och Herren hade gjort egyptierna vänligt sinnade mot israeliterna, så att de gav dem vad de begärde. På det sättet tog de byte från egyptierna. Från Ramses till Sukkot. Israels barn bröt upp och drog från Ramses till Sukkot, omkring 600 000 man till fots, förutom barn. Också en stor blandad folkhop drog upp med dem, dessutom får och nötboskap, en mycket stor hjord. Av degen som de fört med sig ur Egypten bakade de osyrade brödkakor, ty den hade inte hunnit bli syrad, eftersom det hade drivits ut ur Egypten utan att få dröja.
Jag hade inte heller kunnat göra i ordning någon reskost åt sig. Den tid som Israels barn hade bott i Egypten var 430 år. Och det hände att just den dag då de 430 åren hade gått drog alla Herrens härskaror ut ur Egyptens land. En vakandets natt var detta för Herren då han förde dem ut ur Egyptens land. Just denna Herrens natt skall alla Israels barn vaka, släkte efter släkte. För den troende idag. Sukkot betyder tillfällig uppehållsort och en form av övergång mellan mörker och ljus. Det är en skiljelinje där vi för att kunna fortsätta måste lämna det andliga mörkret i denna värld för att komma in i Jesu underbara ljus. När vi bestämmer oss för att lämna det andliga Egypten och vandra till Kanaan går vi in i förbundet mellan det sanna Israel och Herren. För det som blir en del av förbundet ger Herren ett sjufaldigt löfte. Han vill föra oss ut ur mörkret. Han vill frigöra oss från själbindande slaveri. Han vill leda oss till sin förlossning genom sin utsträckta arm. Han vill att vi ska vara hans folk. Han vill vara vår personliga Gud. Han vill vägleda oss till det himmelska Kanaan. Han vill ge oss den nya jorden till besittning. Offerlammet. Herren sade till Mose och Aaron: detta är stadgan om påskalammet. Ingen utlänning får äta av det. Men en slav som är köpt för pengar får äta av det sedan de omskurit honom. Ingen som tillfälligt bor hos er och ingen daglönare får äta av det. I ett och samma hus ska det ätas. Du får inte föra ut något av köttet ur huset och ni får inte krossa något ben på det. Hela Israels menighet ska hålla detta. Om en främling som bor hos dig vill fira Herrens påskhögtid skall alla av manligt kön hos honom omskäras. Sedan får han komma och fira den, och han ska då vara som en infödd i landet. Men ingen oomskuren får äta påskalammet. En och samma lag ska gälla för den infödde som för främlingen som bor mitt ibland er. Alla Israels barn gjorde så. Det gjorde som Herren hade befallt Mose och Aaron. Just på den dagen förde Herren Israels barn ut ur Egyptens land efter deras härskaror. Ser du sammanhanget? Hela berättelsen om Israels befrielse från slaveriet i Egypten är en parallell med vår utvandring från fångenskapen i den här världens slaveri till det himmelska löfteslandet, Guds rike. Fångenskapen kan bestå av mycket, men har ett gemensamt, och det är att jag vill förhindra att vi kan tjäna och tillbe Herren. Jesus var vårt offerlamm som frivilligt offrade sitt liv för vår skull, och hans blod som ströks på våra dörrposter så att inte dödsängeln kunde skada oss. Genom hans blod är vi skyddade från det andliga Egypten en gång för alla. Helga allt förstfött. Herren sade till Mose: helga allt förstfött åt mig. Allt hos Israels barn som öppnar moderlivet, både av människor och boskap, tillhör mig. Mose sa det till folket: kom ihåg den här dagen då ni drog ut ur Egypten, ur träldomshuset. För med stark hand förde Herren er ut därifrån.
och därför får inget som är syrat ätas. Den här dagen i månaden Aviv drar ni ut. Och när Herren låter dig komma in i kananéernas, hetiternas, amoréernas, hivéernas och jebusiternas land, som han med ed har lovat dina fäder att ge dig, ett land som flödar av mjölk och honung, då ska du fira denna gudstjänst i den här månaden. I 7 dagar ska du äta osyrat bröd, och på 7:e dagen ska en Herrens högtid firas. Under de 7 dagarna ska man äta osyrat bröd. Inget syrat ska man då se hos dig, och det får inte finnas surdeg hos dig någonstans i landet. På den dagen ska du förklara för din son: detta gör jag på grund av det som Herren gjorde för mig när jag drog ut ur Egypten. Det ska för dig vara som ett tecken på din hand och som en påminnelse på din panna, att Herrens undervisning ska vara i din mun. Ty med stark hand har Herren fört dig ut ur Egypten. Denna stadga ska du hålla på den bestämda tiden, år efter år. När Herren låter dig komma in i och ger dig kananéernas land, som han med ed har lovat dig och dina fäder, då ska du överlämna till Herren allt som öppnar moderlivet. Allt förstfött bland din boskap som är av hankön ska tillhöra Herren. Men allt som öppnar moderlivet bland åsnor ska du lösa ut med ett får. Och om du inte vill lösa det ska du krossa nacken på det. Varje förstfödd son ska du lösa ut. När din son i framtiden frågar dig vad detta betyder ska du svara honom: med stark hand förde Herren oss ut ur Egypten, ur träddomshuset. Eftersom farao hårdnackat vägrade att släppa oss, dödade Herren allt förstfött i Egyptens land. Från det förstfödda bland människor till det förstfödda bland boskap. Därför offrar jag åt Herren allt som öppnar moderlivet och är av hankön, och varje förstfödd son löser jag ut. Detta ska vara som ett tecken på din hand och som ett band till påminnelse på din panna. Ty med stark hand förde Herren oss ut ur Egypten. Samling i Sukkot. När farao hade släppt folket förde Gud dem inte genom filisternas land, fast det var den närmaste vägen. Ty Gud tänkte att folket kunde ångra sig och vända tillbaka till Egypten när de fick se krig hota. Därför lät han folket ta en omväg genom öknen och Röda havet till. Israels barn drog upp ur Egypten beväpnade. Och Mose tog med sig Josefs ben, till Josef hade tagit en ed av Israels barn och sagt: när Gud ser till er, tag då med mina ben härifrån. Utvandringen startade på natten den 15:e, efter det att farao Amentop 3 hade kallat till sig Mose och Aron och sagt att de fick ge sig av 3 dagar ut i öknen för att tillbe sin herre. Detta efter alla plågor som drabbat Egyptens folk, inklusive farao, som blev av med sin förstfödde son Tutankhamun, då bara 19 år gammal. Det skedde på dagen 430 år efter det att Jakob med hela sin familj kommit till Egypten. Samlingsplatsen var Sukkot, som betydde tält, hydda, skydd, i östra Gosen. Det var visserligen fullmåne, men Gud kom att ge dem en eldstod om natten som gav ljus och visade vägen, och en molnstod om dagen som skydd mot solen. Därigenom kunde de vandra obehindrat, både dag och natt. Vanligtvis blir natten annars kolsvart på denna breddgrad. Men blir de inte trötta då? Betänk att de hade bott i Egyptens bördigaste område, Gosen, där de haft obegränsad tillgång på bra föda. Dessutom hade ätandet av påskalammet helat alla deras sår. Så förde han dem ut med silver och guld. I hans stammar stapplade ingen. De var också fysiskt vältränade,
efter en lång tids slavarbete. Det var över 2 miljoner människor och kanske 500 000 av deras stamboskap som gav sig iväg. Detta måste ha krävt en enorm organisationsförmåga för att fungera. Mose hade som general i egyptiska armén och med Guds hjälp ett överflöd av denna kunskap. Varje stamförste organiserade sin familj ner i minsta detalj. Detta var en soldatmässig uppställning och de var inte beväpnade. Från Sukkot till Nuweiba. Deras färd började från Sukkot i östra Gosen om natten den 15 aviv och drog österut, troligen på en gammal handelsväg över Egyptens vildmark som korsar Sinai halvön från norra spetsen av Suezbukten till norra spetsen av Aqabukten, de två norra grenarna av Röda havet. Senare stötte det på The King's Highway, numera riksväg 50-55. Den mest troliga vägen till Etan var i det närmaste en rak sydostlig riktning, följande handelsvägen genom ett antal dalgångar tills de kom till Etan. Därefter blev det befallda att gå söderut via dalgången Varivatir som mynnar ut vid halvön Nuweiba, som är cirka 40 kvadratkilometer stor och med plats för hela Israels folk och boskap. På gränsen till öknen. Sedan bröt jag upp från Sukkot och slog läger i Etan på gränsen till öknen. Herren gick framför dem, om dagen i en molnstod för att visa dem vägen och om natten i en eldstod för att ge dem ljus. På det sättet kunde de vandra både dag och natt. Molnstoden upphörde inte att gå framför folket på dagen och inte heller eldstoden på natten. För den troende idag. Under denna rubrik kommer du i denna videoserie om Israels utvandring från slaveriet och fångenskapen i Egypten att få en jämförelse av deras vandring med vad som kommer att ske med det troende i den sista tiden. En jämförelse med de prövningar som Israels folk ställdes inför under deras långa ökenvandring och vad Guds trogna skara kommer att ställas inför i kommande dagar. Alla de lägerplatser som Gud ledde dem till genom Mose hade både en fysisk och en andlig betydelse för dem då och en andlig betydelse för oss idag. Vi kan ta lärdom av händelserna och det misstag som Israels folk gjorde och kanske undgå många av de problem som de dyrköpt fick erfara. Därför är hela berättelsen om uttåget en viktig handbok, guide och vägvisare för den troende på resan ut från fångenskapen i dagens Egypten. Källan till dessa kommentarer är hämtade ur tre böcker med titeln Kallade till Kanan från Lighted Way Ministries, Canyonville, Oregon, USA. Författare Daniel Davis och Shauna Manfredin. Deras förord säger: en studie av de paralleller och insikter som förekommer mellan Israels barns fysiska upplevelser vid uttåget ur Egypten och den andliga resa som Gud prövar sitt folk på genom öknens ödemark både då och nu. Dessa tre böcker presenterar de lärdomar och prövningar på hebreiska tikkun som Israels barn fick uppleva på sina första 14 lägerplatser från Egypten till Ritma.
I dessa upplevelser finner vi de första 14 lektionerna som det andliga Israel behöver lära sig, följt av ytterligare 28 lektioner som den sista tidens heliga har att lära sig på sin vildmarksvandring. Att lära sig dessa vitala lektioner är det första steget i vår vandring mot det himmelska Kanaan i processen att ta emot Herrens sigill. Läger i Etam. Vilken tid de använde framgår inte. De hade ju eldstoden till hjälp för att resa upp sina tält. Var Etam är beläget kan skapa en viss förvirring. Efter det att Israels barn upplevt vattenundret och passerat genom Jamsup, Röda havet vid Akababiken, var det åter i Etam. Hela norra delen av Akababiken omges till stor del av öken som sträcker sig ner på båda sidor. Namnet kommer troligen från den röda färg i detta område. Edom, röd. Esau, röd. För den troende idag. Etam betyder att fly från den och plogbillar. Medan Egypten representerade det totala mörkret och synd är Babylon en symbol för pseudoreligion som blandar det heliga med det profana. I texten om Etam kallas Israel ut ur båda. Men det räcker inte med att bara komma ut ur Babylon eller Egypten. Vi behöver få faderns hjälp att få Babylon och Egypten ut ur oss. Guds avsikt var inte att Israels barn skulle gå direkt till Kanaan. På samma sätt är det färdprocessen för den sista tidens heliga som förbereder oss för Kanaan. Vi måste lära oss lektionen om total överlåtelse och beroende av Herren. Vi kan inte förlita oss på köttet för någonting. Han ensam är vår guide, försvarare, befriare och suverän ledare. Etam handlar om att förstå detta och underordna allt till honom. Från Etam till Piharot. Herren sa det till Mose: säg till Israels barn att de vänder om och slår läger framför Pihahirot, mellan Migdol och havet. Mitt emot Baal Sefon ska ni slå läger vid havet. Farao kommer att säga att Israels barn har gått vilse i landet och blivit instängda i öknen. Och jag ska göra Faraos hjärta hårt så att han förföljer dem. Jag ska förhärliga mig på Farao och hela hans här så att egyptierna förstår att jag är Herren. Och det gjorde så. Folket var nog förvånade över att nu skulle det gå söderut till Piharot. Den närmaste vägen till Esion Geber var ju att fortsätta rakt österut. Men som vanligt hade Gud andra planer. Det kanske du har märkt som vandrar med honom. Wadi Watir. Vägen ner till Piharot gick genom en slingrande dalgång med höga berg på båda sidor och tillräckligt med plats för Israels över 2 miljoner människor och 500 000 djur. Men Gud visste precis vad han gjorde. Det hade han planerat sedan begynnelsen.